som behöver övervakas för att man ska se om de andas på natten, som inte får rätt till personlig assistans. Hur har det blivit så? Ansvaret för den personliga assistansen är delat. Kommunen betalar de första 20 timmarna. Om det behövs mer betalar Försäkringskassan, alltså staten. De senaste åren har kostnaden för assistansen ökat allt mer. För att stoppa den här utvecklingen fick Försäkringskassan i uppdrag att bryta utvecklingen av antalet timmar inom assistansersättningen. Samtidigt ledde två domar från Högsta förvaltningsdomstolen till en ny tillämpning av assistansen. Resultatet, en ny, hårdare syn på vad som är ett grundläggande behov. Som att övervaka de som riskerar epilepsianfall, kan sluta andas eller behöver sondmatas. Det räknas istället som sjukvård eller föräldraansvar och ger inte längre rätt till assistans från Försäkringskassan. Men om kommunen bedömer att 20 timmar per vecka inte räcker, då är det kommunen som får betala istället.